10 snabba med David Wattström och Robert Ladan. Första frågan. Vem är årets spelare i ASK? Jasmin. Och vem är då årets uppstickare i herrlaget? Jag får säga Ladan. Även om du tar emot när jag sitter där jämte. Jag väntar på det. jag tycker Robert har gjort det bra. När kom in i december och sånt. Okej. Hårt försvarsarbete eller snyggt anfallsspel? Snyggt anfallsspel. Absolut. Ja. Vem klär sig bäst respektive sämst i laget? Eller truppen får väl säga kanske. Edvin har ju lämnat nu. Edvin var sämst. Ja, men vi ska ta nu då. Det får bli Ulrik. Ulrik kör på foppatofflor och tubsockar. Det håller inte. Vem är bäst klädd då? Doffe tycker jag. Ja, Doffe är stilig. Doffe är riktigt stilig. Doffe, mycket, mycket snygga skjortor och bra jackor. Svärmorsa. Vem är mest fåfäng i laget? Joel är jävligt fåfäng igen. Joel är jävligt fåfäng. Jävla skitslack. Vem är lagets bästa fotbollsspelare? Jag. Jag har bäst teknik. Nej, jag tycker alla är fruktansvärt dåliga. Jag måste säga det tyvärr, men Johnny är bra här. Han har inte varit bra på riktigt fotboll, men han är bra här. Bara för han är stark. Jag tycker jag gillar Broberg också. Ja, Broberg är Vira igen. Han köttar mycket, det är bra. Vem i laget är mest populär på läktaren hos publiken? David. Nej, Mogge. Nej, David har en fanclub av bruden. Nej. Jo, det var. Okej. Vem har bäst kvalskägg? Jag. Nej, det måste vara Doffe eller Johnny, tror jag. Hur slutar kvalmatcherna? Vi vinner ganska skaffa. Vi vinner med några bollar nu mot Coventry. Sen så vinner vi två raka mot två. Tack för det. Tack.